Ja, men tillbaka i Chicago. Du får berätta lite grann om processen där när det löste sig. Ja, jag kom ju signa in i där PTO med Islanders. Gick bra och allting sånt. Men sen så hörde Chicago av sig en vecka in i training campen ungefär. Och ville signa med. Sen var det lite fram och tillbaka om jag skulle signa Islanders eller inte. Men just då så hade de inte råd och med pengar och allting. De är ju ganska uppe i lönetaket och allting sånt. Så jag åkte hit. Men det var skönt att komma tillbaka. Alltid kul att spela i Chicago. En bra stad och allting. Så man känner ju allting runt om. Och träningsrinken och alla som jobbar med laget och allting. Så det var en enkel flytt och det var en ganska lättnad också, tycker jag. Hur har det varit för dig nu då efter tränarbytet förstås när Colleton försvann? Ja, det har ju gått ett par veckor där. Jo, men alltså Colleton, vad ska jag säga om dem? Alltså, jag tycker de gjorde ett bra jobb. Fick inte direkt snurr på grejerna liksom. Men all respekt till dem. Men jag tycker Kingen när han har kommit in är lite mer strukturerat. Hur vi ska spela och allting sånt. Och jag känner att vi litar mer på varandra ute på isen än vad vi gjorde förut. Och en lite mer glädje. Sen beror det på att vi har vunnit nu också de senaste matcherna. Så. Men det känns bra. Om vi blickar hem mot Sverige då, så går det bra för lillebrorsan. Poängmässigt bästa säsongen. Ja, det är väl kul att se. Jag försöker kolla så mycket jag kan. Det jag har hört från farsan och allting och brorsan så går det bra för han. Det ser man ju på pappret också. Sen har de har hett PP, det går bra där och spelar i mitten. Men det är kul att se att han tar för sig. Alla har ju trott att han är värsta brunken och bara ska ut och tackla sådär. Men han har ju lite skills i sig. Nu berättar jag det här. Men det är kul att se att det lönar sig hårt jobb som man har jobbat så för. Och det, som sagt, det är kul att se. Jag tror att för kanske 10 minuter sedan så släppte de pucken mot Djurgården också. En intressant match, intressant läge för Djurgården. Hur ser du på det som händer i huvudstaden? Ja, det är tråkigt hur det går. Men jag har själv varit i den situationen, det är väldigt jobbigt. Men jag tror att allt som händer så tror jag att de kommer komma tillbaka och hålla sig kvar. Jag hoppas verkligen det. Jag tror att det är svensk ishockey så tror jag att det är väldigt viktigt att de håller sig kvar. Det skulle vara tråkigt om Djurgården åkte ut. Men de har ett bra lag. Jag tror att det är bara med missing pieces om man säger så. Men jag har inte sett så många matcher. Men det man har hört att det inte är den här lilla järnkamins-grejen som saknas. Bara de kan hitta det och få med sig publiken lite så tror jag att det kan lösa sig. Men jag tror lillebrorsan hängde två mot dem senast, så jag får säga till honom att han får sluta göra det. Djurgården pratar mycket om att man vill ha hem vissa spelare inför nästa säsong. Brodin, Kryger, har de börjat ringa dig också eller? Nej faktiskt inte. Vi får se vad som händer men just nu så vill jag stanna här borta. Och ni då, för egen del här ikväll, möter Toronto som visserligen har torska några matcher på slutet här, men de har ju sett ruskigt bra ut hela säsongen. Ja, de är väldigt bra. De har ju sina toplines där med Matthews och Tavares, som Marner är borta nu, men bra lag på pappret och spelar bra nu tycker jag också. Det blir en tuff match, speciellt här nu, lördag kväll i Kanada. Det blir bra publik, men det blir kul att spela här. Det är alltid kul att spela i den här rinken, så det ska bli roligt att se.